Jag har flyttat tillbaka till Stockholm igen. Nej, det har jag inte. Jag skojar bara. Tjenare mors, mina små dubbelhakor. Det är en... Vad är det för dag idag ens? Jag vet inte ens. Jag kommer inte... Vad är det för dag? Jag har... Okej, jag ska berätta läget. Jag är hemma hos Mikael. Mikael. Nu är det Mikaels lägenhet. Men jag är här nu och Mikael är och jobbar. Och min röst är typ hes. Jag har varit uppe sedan klockan 6 i morse. Jag säger bara det. Alltså, jag har varit så himla duktig. Kom in! Kära ljus. Okej, så hoppas ni tyckte det var kul att se. Wow. Vet du vad som händer nu? Mikael ringde precis och bara, kom ut. Han står alltså där nere nu med en bil. Ja, han har tydligen hyrt en bil och nu ska vi hålla på att flytta hans grejer. Drive now. Och så sitter han nu där. Men gud, det är så gullig liten mini. Det är mini. Titti! Men det är han. Ja, men fan är som dig. Men fan är som mig. Men gud, hallå, det här måste ju kosta asmycket. Jag vet inte. Hur fan ska vi kunna flytta mina grejer i den här bilen? Ska vi få åka om och om igen? Alltså, jag ser ni en liten bil. Man kanske inte ser det, men det är skitligt. Ja, hur vänder jag nu? Det är väl asenkelt med automat. Man slipper växla och grejer. Ja, men jag har aldrig kört i Stockholm heller. Kör norrut. Okej. Kolla hur fan ska det här gå liksom. Men du kan väl köra bil? Men man ser för fan. Jag ser ingenting. Vad hände? Jag vet inte. 300 meter. Håll till höger mot E4N och E20. Ska jag stanna? Jag har aldrig kört på motorvägen här, Lovisa. Nu kommer vi där. Ja, och så vet att det finns liksom ingen återvändo sen. Man kan inte bara åka tillbaks. Okej, nej, man måste bara stanna. Men gud! Men akt! Måste ju blinka nu. Ja, men jag glömde helt bort det. Ja, men det kan du inte göra, Mikael. Ja, oh my god, vem är körskolläraren här? Vi är framme! Det känns inte ens om den är avstängd. Ska han låsa bilen med mobilen? Kolla. Nu ska vi alltså hjälpa Mikael. Eller varför tog vi inte liksom... Vi ska kört fram lite. Vi ska flytta alltså massa grejer nu och det är jättelitet i bilen. Fy fan, vilken svinstia. Lägenheten ska vara tillbaka på söndag. Det ser f***ing ut som överallt. Här är alltså Mikaels grejer. Det här hörnet. Fast vi tror inte att allting kommer gå in i bilen, det är det. Vi ska försöka. Vad tror du? Ja, jag tror typ så här 3-4 gånger känns det. Gud, att du tog hela den där. Fan, jag är väl en stark kvinna. Kvinna? Tjejer! Spring fort där. Åh, det. Lovisa! Vi har packat första omgången och så här ser det ut än så länge. Alltså, det är så jävla lite mil. Vi skulle ju kunna få plats med någonting mer här om man kör på höjden. För det gjorde jag och Ellen, men... Men vi måste fortfarande åka en tillgång. Ja, kanske. För att Mikael känner att han måste kunna kolla i den här spegeln. Så vi ska åka en gång till. Och vi har hyrt den här bilen i 3 timmar. Och om typ 3 timmar så är det ju rusningstrafik. Eller när börjar det om typ 1 timme. Gud, jag får ångra. Sluta, du bara räknade tiden. Vi är framme och Mikael har bärt upp lite grejer. Nu ska jag också bära upp lite grejer. Okej. Okay. Nu har vi åkt... Vi har åkt... Från mig till Mikael, från Mikael till mig, nu är vi från mig till Mikael igen, så vi är hos Mikael nu. Och så ska vi till till mig igen. Vi har lämnat ifrån oss bilen och sitter på bussen nu, helt förstörda. Alltså, vi är så jävla trötta, så det är sant. Vi ska i alla fall till ett McDonald's och köpa lite mat. Såhär flyttmat. Ja, verkligen. Vi hade tänkt att vi skulle träffa upp Daniel och Jocke. Men sen så blev det typ inte så. Att vi bara, vi är såhär skittrötta och de är skittrötta. Och vi bara, vi skiter på en annan dag. Vi är på hemma kväll och plockar på oss lite godis. Vad sa du? Jag bara, mysig dag.
Ja. Alltid nu för godis, Ebba. Nej. Den här dagen är rätt bra. Hör du så här bara, fy fan. Vi har kommit hem till lägenheten. Ja, vi är liksom bara här. Vi ska bara chilla. Alltså, både jag och Mikael gick upp klockan 6 i morse. Så vi är väldigt trötta nu. Mikael håller på att packa upp lite där borta. Hur går det? Ska jag avsluta vloggen nu? Vi kommer till precis. Nej. Okej, jag avslutar nu. Tack för att ni kollade på den här videon. Och glöm inte att ge den en tumme upp om ni tyckte den var bra. Puss, puss, hej då!